Himlen förkunnar Guds härlighet. Himlavalvet vittnar om hans verk. Dag talar till dag därom och natt undervisar natt. Det är inte tal, det är inte ljud. Deras röster kan inte höras, men över hela jorden når de ut. Till världens ände deras ord. Där har han rest ett tält åt solen. Den liknar en brudgum som lämnar sin kammare. En hjälte som gläds åt att löpa sin bana. Den stiger vid himlens ena ände och når i sitt kretslopp den andra. Ingenting är gömt för dess glöd. Vi ber. O Gud, du som råder över himmel och jord och som i din son har uppenbarat din härlighet. Öppna våra ögon och hjärtan så att vi i hans ord och gärningar ser din kärlek. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen.